Sorry about that. We had to deal with some questions here. Då är det dags för Christopher Busby och då kan vi ha tolv. Vi ska ta först några frågor med Vadim Belenki som är tolk och då beslutar först domstolen att du förordnas som tolk i den här huvudförhandlingen. Och så ska jag fråga dig om du har avlagt generell tolk. Är din akademisrätt? Ja. Då antecknar vi att Vadim Belenki har avlagt generell tolk i din akademisrätt. Och du är rättstolk? Ja. Ja. Och då så... Har du tänkt att sitta där? Ja. Ja, och det ska gå bra. Och Christopher Busby kanske står här framme då. Och då är tanken att Christopher Busby får prata cirka en minut. You talk approximately one minute and then you take a pause so we can have it translated. Yes. That's okay with you? Yeah, sure. Is all this working? Everybody can hear? Yeah. Yes, we can hear. Good. So kommer det gå till. Please, Mr. Busby. Well, I'm Christopher Busby. I'm an expert on the health effects of ionizing radiation. I've spent the last 30 years on this issue and have published more than 40 peer-reviewed scientific papers. I have acted as expert witness in more than 30 radiation court cases which have been successfully settled, and I warn SKB in Sweden that these cases were based on what I will say this morning, and any cases that will be taken in the future on this issue will also be successful. My CV is on the internet, and first of all, thank you. No, hang on, what do I want? This one, yeah. My CV is on the internet and websites I'm associated with are there. Ja, mitt namn är Chris Busby. Jag är expert på hälsopåverkan av joniserande strålning och de senaste 30 åren har jag jobbat med den här frågan och jag har publicerat fler än 40 expertgranskade vetenskapliga artiklar. Jag har agerat som sakkunnig i fler än 30 domstolsmål som har att göra med strålningen och där har jag varit framgångsrik och därför så varnar både SKB och Sverige att min presentation idag kommer att grunda sig på min tidigare uppträdande i de här målen och det kommer att vara framgångsrik i framtiden. När det gäller mitt CV och liknande så fanns det på den tidigare bilden och det är på hemsidor som är kopplade till mina aktiviteter. In the last 10 years I have provided more than 5 reports on the SKB Forsmark proposals, but I will not talk about these this morning. My colleague Victor Riotima will present some of the information when she comes to talk, because there has been an important development in radiological risk science, which I will present this morning. And what I have to say to you this morning will put a total stop on the Forsmark operation and the continued development of nuclear energy in Sweden and in Europe. It is a simple matter of European law. Under de senaste 3 åren så har jag fattat flera än 5 rapporter som har att göra med SKB och Forsmarks projektet, men det är ingenting som jag kommer att prata om idag, utan det är min kollega Dittman Retomatek som kommer att prata om det här senare, utan det som jag kommer att prata om idag är viktiga utvecklingar inom strålrelaterat riskvetenskap, och det här kommer att sätta riktigt stopp både för forskningsprojektet men även för utvecklingen av kärnkraften i Europa och i Sverige, för det här är egentligen en fråga för den europeiska. I was a member of 2 British government committees on the health effects of radiation, and I'm the scientific secretary of the European Committee on Radiation Risk, an independent group of more than 40 eminent scientific experts formed in Brussels in 1998.
I'm the editor of the 2003 and 2010 reports. A new report is expected in 2018. I've brought three copies of the 2010 report, which I want to present to the judges. More reports can be sent. This was just all that I could carry in my case when I came here. Jag var medlem i två brittiska kommittéer under regeringen som behandlar frågor om strålningens hälsopåverkan. Jag är den vetenskapliga sekreteraren i ECRR, European Commission Relation, och den kommittén är en oberoende grupp av drygt 40 framstående vetenskapliga experter. Kommittén blev till i Bryssel 1998. Jag var också den som dirigerade rapporterna som kommittén gav 2003 och 2010. Nu är rapporten förväntas komma 2018. Och jag har tre stycken kopior av de här rapporterna som vi överlämnar till rätten. Det är fler som jag kan skicka ut, men det här är så många som jag kunde få med mig. The ECRR was founded in 1998 to examine the validity of the radiation risk model, which was then and is still in place. This is the model of the International Commission on Radiological Protection, or the ICRP. At that time it was based in Stockholm. The ICRP rests its recommendations on the relation between radiation dose and cancer found in the Japanese Hiroshima lifespan study. ECRR grundades 1998 för att utvärdera giltigheten av riskmodellen för strålning som fanns då, som är fortfarande används. Och det här är en modell utvecklad av Internationella kommissionen för strålskydd, ICRP, som fanns då i Stockholm. ICRP:s rekommendationer grundar sig på cancer och genetiska studier som resultaten av studier som man har fått fram genom japanska så kallade Prof lifespan study. This Japanese study did not examine internal exposures to radionuclides in the fallout from the bombs. The ECRR advised the European Parliament that exposures to the Chernobyl accident could more accurately assess this internal risk. It suggested that a clause be added to the law, the EURATOM Basic Safety Standards Directive 96/29, so that if new evidence emerged from Chernobyl studies which showed that the ICRP model was wrong, something could be done legally to change the limits to exposure defined by the law. The Parliament added a clause, and this became European law in May 2000. Den här LSS-studien tittar inte på konsekvenserna av intern exponering för strålning från atombombnedfallet. Och ECRR rådde det europeiska parlamentet att exponeringsstudierna angående Chernobyl-olyckan är bättre när det gäller att uppskatta och värdera den här interna risken. Förslaget från ECR är att man skulle lägga till en bestämmelse till lagen, nämligen EURATOMs grundläggande säkerhetsnormer 96-29, så att om de nya rapporterna från Chernobyl skulle visa att ICRP-modellen var felaktig, så kunde man göra någonting om det här rent juridiskt och bland annat gränsvärdena. Och den här bestämmelsen har lagts till lagen av Europeiska parlamentet, och det här skedde i maj 2000. The EURATOM clause is article 6.2 of the Council Directive. And this is European law now. It's law in Sweden. And it says that existing classes or types of practice may be reviewed as to justification whenever new and important evidence about their efficacy or consequences is acquired. From next year,
From 2018, there's a new EURATOM revised directive, but it effectively remains the same. EURATOMs direktivet, den finner man I artikel 6.2, där det står att existerande de existerande klasserna kan revideras utifrån rättfärdigande när ny och viktig bevisning om dess effektivitet eller konsekvenserna kommer fram. Och från 2008 så kommer den bestämmelsen finnas i en annan artikel, men i praktiken så lyder bestämmelsen på samma sätt. Från 2018. Ja, 2018, ja. Now, it is accepted and known by science that ionizing radiation causes harmful biological effects. And here's the main ones here. Legal permission for discharging radioactivity to the environment, when it is known to cause cancer and genetic diseases, is given on the basis of justification. This states that a certain number of cancers or genetic defects in citizens is justified in terms of the economic or other benefit to the state. The limits of exposure are set at a level where the number of cancers or the number of genetic defects are justified. This number is defined by the relationship between the radiation exposure dose and the number of cancers or sick babies which the risk model predicts. Now, this risk model is the risk model of the ICRP. This is the model which SSM uses to give permission for the releases to the environment which will occur from the SKB Forsmark operation, both now and in the future and in 10,000 years time. Joniserande strålning är känd för att orsaka skadliga biologiska effekter, och de är, ser ni på bilden. Och det är just tillståndet att släppa ut radioaktivitet till omgivningen när det är känt att det orsakar cancer och genetiska sjukdomar. Det ges utifrån ett rättfärdigande, och där sägs det följande att ett visst antal cancerfall och genetiska defekter bland medborgarna är rättfärdigade utifrån ekonomisk eller annan bindning för statens del. Och de här exponeringsgränsvärdena sätts på en nivå där antalet cancersjukdomar eller genetiska defekter, den är accepterad och den är rättfärdigad. Och det här talet, eller den här nivån, definieras som ett förhållande mellan exponeringsdosen för strålningen och antalet cancerfall eller antalet sjuka barn som man prognoserar med hjälp av riskmodellen. Och det här är, den här riskmodellen är ICRPs riskmodell, och det är samma modell som SSM använder för att ge tillstånd för att göra utsläpp till omgivningen som kommer att inträffa när SKBs anläggning i Forsmark är i drift. Det kommer att träffa nu och för framtiden och om 10,000 år. From 1996, when this EURATOM law started, to the present day, increasing evidence has emerged about the health effects of the Chernobyl accident. Uranium particles and radioactivity from cesium-137 and strontium-90 and other contaminants affected Europe and the ex-Soviet Union countries. More than 20 epidemiological reports in the peer review literature and a number of books have appeared showing that this contamination has caused increases in rates for many diseases, including cancer and birth defects. Now, taken together, these clearly represent new and important evidence in the context of Clause 6.2 of the Basic Safety Standards Directive. The law requires that the dose limits are changed and all exposures are re-justified on the basis of this new and important evidence.
And the fears of the European Parliament were clearly correct. You can see here that there were increases in infant mortality in Sweden at the time of the Chernobyl accident. This was due to the fallout in Sweden from Chernobyl, and also in other countries too. This is from data from Köblein, colleague. Mellan 1996 och dagens datum så har det kommit fram ny bevisning av angående hälsoeffekterna av Tjernobyl-olyckan. Och både uranpartiklar och strålningen från cesium-137, strontium-90 och andra substanser påverkade hela Europa och länderna som är födda för Sovjet. Det har genomförts, eller har givits ut, fler än 20 epidemiologiska rapporter i expertgranskade tidskrifter och även ett antal böcker som visar att det här har lett till en högre incidens när det gäller flera sjukdomar, bland annat cancer och medfödda genetiska sjukdomar. Och sammantaget så är det tydligt att det här är ny och viktig bevisning just i kontexten av artikel 6.2 i EURATOMs grundläggande säkerhetsnormer. Och därför så kräver lagstiftningen i Europa att dessa doslimiter att de förändras och att om man omvärderar dessa all exponering just i ljuset av den här nya bevisningen. Och det som ni ser på skärmen är ökningen av barnadödligheten bland annat i Sverige men även i flera andra länder som resultat av det radioaktiva nedfallet från Tjernobyl-olyckan. Och det här är taget. This is taken from paper by Köblein, German scientist. Och det här data är från artikeln från Köblein som är en tysk vetenskapsman. Well, how is it that the ICRB itself did not address these reports? In 2009, I interviewed in Stockholm the scientific secretary of the ICRB, Dr. Jack Valentin. The interview was videoed and it's on the internet. Valentin was retiring at that time, and he agreed with me, and it's on the video, that the ICRB was wrong in not addressing the evidence emerging from Chernobyl, but said that as secretary, he had no power. The man who did have the power was Lars Erik Holm, who was the chair of the ICRB and became the medical officer of health for Sweden. Hur kommer det sig att ICRP inte tog sig an de här nya rapporterna från baserade på Tjernobyl-olyckan i rapporten 2007? År 2009 så intervjuade jag i Stockholm Dr. Jack Valentin som är den vetenskapliga sekreteraren i ICRP, och den här intervjun har spelats in på video och den finns tillgänglig på internet. Och han var precis då vid vår pension och han höll med mig om att ICRP gjorde fel i att inte ta vara på konsekvenserna av Tjernobyl-olyckan, men och det finns också på videonställningen, men han sa att i och med att han bara var sekreteraren i ICRP så hade han ingen makt att göra någonting åt saken. Däremot den personen som kunde göra någonting åt frågan var Lars-Erik Holm som var ordförande i ICRP. Och senare blev han generaldirektör för Svenska Socialstyrelsen. In 2001, I influenced the UK, the United Kingdom Environment Minister, Mr. Michael Meacher, to set up a committee to investigate the issue of internal exposures. This was the Committee Examining Radiation Risk from Internal Emitters, or KERI.
The project continued for 4 years, but radiological agency and industry members would not accept any evidence that the risk model was wrong. Between 2001 and 2006, I was the science policy group leader for an EU project called PINCH. This is the Policy Information Network on Child Health and Environment. Unlike Kerry, the PINCH final report on radiation by Professor Alexandra Fuchik and myself was published in the journal Acta Pediatrica. It drew attention to the issue, but it was ignored by the ICRP and by the risk agencies. För 2001 så lyckades jag påverka Storbritanniens miljöminister Michael Meacher och han tillsatte en kommitté som skulle utreda riskerna för extern exponering. Det här är en kommitté som heter Kommittén för studien av strålningsrisker från intern exponering, eller CERI. Den här kommittén arbetade i 4 år, men strålskyddsmyndigheten och kärnkraftsindustrin ville inte acceptera några bevis eller belägg på att riskmodellen var felaktig. Mellan 2001 och 2003 så ledde vetenskapspolicygruppen för ett nätverk som heter PINCH, Policy Information Network on Child Health and Environments. Den rapporten om strålningsriskerna blev, som jag sammanställde tillsammans med Fucic, blev publicerad i den tyska tidskriften Akta Pediatrica, och den påpekade bristerna i modellen, men rapporten fortfarande ignorerades. The epidemiology of cancer is quite complex, because the cause of cancer and the progression to expression of cancer, there's a time gap. And lots of things can happen, so lots of arguments can take place about cancer. But the most direct and immediate measure of the genetic damage effects of internal exposures is the rate of birth defects, congenital malformations, and infant mortality and infant deaths. There will, of course, also be miscarriages and loss of fertility. By 2017, by this year, over 20 peer-reviewed studies from more than 10 countries had shown statistically significant increases in birth defects and chromosomal diseases, malformations and stillbirths and abortions caused by the Chernobyl fallout. In some of these studies, the doses to the parents and the fetus had been measured or assessed. In January 2016, a paper reviewing this and other evidence of the genetic effects of internal exposures was published in the peer review literature by 3 members of the ECRR. This is the paper. It showed that internal doses as low as 0.5 millisievert caused genetic damage, which led to increased rates of these defects. And these are the conclusions here. Cancer epidemiologin är ganska komplicerad. Det är ett tidsintervall mellan cancer och sjukdomsorsaken och utvecklingen av själva sjukdomen, och därför så pågår debatter eller diskussioner om orsaker. Däremot det som är mer uppenbart är den direkta genetiska påverkan av intern exponering, och det påverkar bland annat ärftliga sjukdomar direkt eller vid födseln och barnadödligheten. Andra sideffekter är infertilitet eller ofruktsamhet och aborter. Och fram till 2017 så är det cirka över 20 expected granskade artiklar från flera länder som har, där man har rapporterat om
ökningen av av dödade barn, aborter, kromosomsjukdomar och liknande som har orsakats av nedfallet från Chernobyl-olyckan. Och i flera av de här studierna har man korrekt beräknat dosen både för föräldern och för embryot. En artikel publicerades 2016 av tre medlemmar i ECRRs huvudkommitté, och den har publicerat en expert granskad vetenskaplig tidskrift. Och det har visat sig att doser från intern exponering som är så låga som 0,5 millisievert kan leda till genetiska skador och barnadödlighet. Och slutsatserna såg ni på den tidigare bilden. I won't ask him to translate the conclusions. Basically, what they show is that the small amounts of radionuclide contamination from the operation of nuclear energy, and certainly from all the developments associated with the SKB proposals, will kill children in Sweden. Jag kommer inte att be tolken översätta slutsatserna, men kortfattat så går det på att även små, en mindre kontaminering med radionuklider, både från driften av kärnkraftverk men även från anläggningen som planeras av SKB, kommer att leda till dödsfall bland barn i Sverige. The genetic effects of radiation were discovered by Hermann Müller in 1927, for which he received the Nobel Prize in 1947. Müller warned in a series of articles published in the 1950-52 of the genetic consequences of the releases to the environment of fission products. His warnings were ignored as the nuclear powers engaged in atmospheric bomb testing, which flooded the biosphere with radioactivity, and many argue is the cause of the cancer epidemic, which began in about 1980. But these releases led to an immediate and sharp clear rise in early infant mortality due to congenital effects. The increase is directly comparable with the effects reviewed in the paper that we just presented. A 2016 paper. The strontium-90 dose in the fallout period of 1959-63 was about 1 millisievert. What we see here is a graph taken from a paper written in the British Medical Journal, coupled with the concentrations of strontium-90 in children's bones, which is the blue line, and the concentration of strontium-90 in milk, which is the red line. And we have to recall that this is, well, I'm telling you that this is an overall dose of about 1 millisievert from the strontium-90. This was a paper I gave at an international conference in Paris some months ago, and it's being published next month. Strålningens genetiska effekter upptäcktes av Hermann Müller år 1927, och för det så blev han tilldelad Nobelpriset 1947. Och i flera artiklar så varnade Müller för konsekvenserna av radioaktiva nedfallet som var resultat av kärnvapens, eller från klyvningspartiklar. Men i och med att stormakterna var inblandade i på att utveckla kärnvapen, och bland annat så utförde man atmosfäriska kärnvapentester, så ignorerades hans varningar, och nedfallet från de här kärnvapentesterna ledde till en markant ökad risk när det gäller barnadödligheten på grund av medfödda defekter. Och den här ökningen förutspås, eller ett resultat av
det faller från Chernobyl-olyckan och det här är från en vetenskaplig artikel från 2016, den kommer 2016, och på grafen så ser ni det här artikeln som publicerades i British Medical Journal. Så på grafen ser man strontium 90 doser i barns ben, och det är markerat med blått, och i mjölk som är markerat med rött. Och dosen från strontium 90 var under perioden 1963 på en millisievert. Och den här artikeln den presenterade jag på en internationell konferens i Paris ganska nyligen, och den kommer komma ut om ungefär en månad. Well, here's a list of some of the studies. I don't expect you to do more than realize that there are an awful lot of them. I mean, this is only about half of them. And they all show increases in heritable diseases after the Chernobyl accident. And they come from countries not as far away as Egypt and Croatia and Greece and Italy and United Kingdom. Many, many studies. What is clear from these studies taken together was that the dose response was not linear. That is to say, double the dose, you don't get the double the response. And the reason for that is quite clear, and was also presented in the paper. It is that above a certain dose, the baby dies, and so you don't get any increase in congenital malformation because there's no baby. So the dose goes up and then it comes down again. This is a graph of all the studies plotted in terms of dose. You can see the dose is along the bottom here. And the congenital anomaly rate, a multiplier, so in other words, this is 10 times the congenital anomaly and 20 times congenital anomalies. It's from the same presentation I made in Paris. The falling rate, where it comes down, as I say, is due to infant death. But of course, that's also accompanied by a general loss in fertility. So in other words, babies aren't produced at a certain point. And we've seen this effect after Chernobyl also in many countries. There's been a decrease in the birth rate in many countries in Europe after the Chernobyl accident. In Finland, there was a paper about this. På den tidigare bilden så såg ni en lista med vetenskapliga artiklar. Jag förväntar mig inte att ni ska läsa igenom alla de här, men det här är ungefär hälften av alla vetenskapliga artiklar som beskriver konsekvenserna av Chernobyl-olyckan på ärftliga sjukdomar. Och det här är studier från länder som ligger ganska långt från varandra, såväl Egypten, Kroatien, Grekland, Italien och Storbritannien. Däremot det som framgår tydligt från de här studierna är att sambandet mellan dos och respons, att den är inte linjär, utan en dubbel dos resulterar inte är en dubbel respons. Och det här är också någonting som framgår från artikeln från 2016. För att det ska finnas en genetisk defekt så måste barnet födas levande. Men när dosen överstiger en viss nivå så dör barnet, och då faller dosen. Här på grafen som ni har här så har man plottat dosen utifrån den här artikeln, dosen på x-axeln och ökningen på y-axeln. Och bland annat ser man en, det här är också en papper som är från en artikel som jag presenterade i nyligen i Paris. Och förutom den ökade barnadödligheten så leder det också till
minskad fertilitet, för det här ska registreras så måste barnet födas. Och man ser att Chernobylolyckan har resulterat till lägre födelsetal i flera länder, bland annat finns det en artikel som behandlar situationen i Finland. According to the European Commission, the triggering for the re-justification of the law on the basis of new and important evidence is the responsibility not of the Commission, but of the country, of the member state country, and particularly, specifically, of the national, of the EURATOM contact of the national competent authority of the member state. In Sweden, this is the SSM, and the contact is Mr. Frederick Hassel. Now, from January 2017, several individuals wrote formal letters to the EURATOM contact in the national competent authority as defined by the law in the UK, Ireland, France, Germany, Denmark, and Sweden. And I'm going to talk about Sweden. The contact, Mr. Frederick Hassel, was contacted, was written to by Dr. Eatina and also separately by myself in January 2017, originally, in attempts to bring about the justification. And a paper on the attempts to force the justification in Sweden and naming Mr. Hassel and other individuals in other member state countries was published last month in the peer review literature. Enligt den europeiska kommissionen så är det upp till medlemsstaten att omvärdera rättfärdigande och det görs genom den behöriga myndigheten som i svenska fallet är SSM och den utsedda kontaktpersonen på den behöriga myndigheten är i Sveriges fall Fredrik Hassel. Och i januari 2017 så är det flera privatpersoner som skrev som skickade brev, formella brev till de ansvariga eller behöriga myndigheterna i olika europeiska medlemsländer. Nej, till SSM, till Fredrik Hassel. Till Fredrik Hassel, tack. Och man kontaktade myndigheterna i Storbritannien, Frankrike, på Irland, Danmark, Tyskland och Sverige. Och jag ska behandla Sverige i det här fallet. Och och det här är då brevet som skickades eller riktades till Fredrik Hassel på SSM flera gånger mellan januari och mars 2017 och den är författad av mig själv och Vita Ritima. Well, we had great difficulty in tracking down Mr. Hassel or getting him to do anything at all. Eventually, I had to come to SSM headquarters in Solna, where he had agreed to meet me on the telephone, but he was not there. And several letters and emails more resulted finally in a letter from him stating that SSM was not responsible for re-justification, and it was the job of the ICRP. Det var väldigt svårt att få tag på Fredrik Hassel och slutligen så kom vi överens om ett möte på SSM i Solna. Vi kom överens om det här mötet telefonledes, men när jag kom dit så var han inte där. Och flera brev och flera e-postmeddelanden senare så kom det ett brev, ett svar från honom där det stod att det är inte SSM som är ansvarig för värderingen utan det är något som skulle göras av ICRP. Well, Mr. Hassel is wrong. The legal responsibility for re-justification on the basis of new and important evidence, the evidence being that small amounts of radioactivity is killing children, rests with the member state
and with its competent authority, in this case the SSM. The ICRP is an independent organization like the ECRR, and it just makes advice. The ICRP left Sweden shortly after 2010 and is now in Canada. The SSM should have therefore examined these issues directly as the competent authority in the member states, and they should have acted on it, but they did not. And EURATOM and I wrote separately letters of complaint to the Swedish Environment Ministry and also to the Justice Chancellor, but we have not had any acceptable responses from either ministry. But perhaps, I hope, this may be one reason why I was invited to make this presentation, but perhaps not. In any way, I shall use this opportunity to make it clear that the law in Europe is the law in Sweden, and the law says that new and important evidence has to be considered in Sweden by the SSM in order to re-justify the levels that are permitted to be exposed to on the basis of new and important evidence. Men Fredrik Hassel har fel, utan det juridiska ansvaret när det gäller nya och viktiga belägg, det åligger en medlemsstat och medlemsstatens myndigheter, i det här fallet SSM, att agera utifrån detta. För att både ICRP, precis som ECRR, är en rådgivande och oberoende organisation, och ICRP lämnade Sverige strax efter året 2010 och finns nu i Kanada. Därför så var det SSM som skulle ha analyserat frågorna om ny och viktiga belägg, det vill säga att radioaktiviteten leder till döda barn, och de skulle analysera det och agera. Både jag och Ditte Retoma har skrivit ett klagomål till såväl Miljödepartementet som Justitiekanslern. Vi har inte fått några acceptabla svar från någon av de här aktörerna, men det här är kanske en anledning till att jag blev inbjuden att göra min presentation här. Och jag vill vara väldigt tydlig med att det är SSMs ansvar att omvärdera exponeringsnivåerna i ljuset av nya och viktiga belägg som har kommit fram. Further actions. I'm presenting this issue of the law and other supporting evidence to the UK United Kingdom Energy Minister in London on the 12th of September, that's next week. It's clear that failure of the Swedish state to act on the legal issue will result in a formal letter to the European Commission requiring an intervention and an application to the European Court over the issue of the failure of the Swedish state to trigger a provision in law that affects its citizens from harm to their health. Similar actions are being developed in other EU states. Och det som tolken missade att säga i läget är att de europeiska lagarna är de lagar som gäller i Sverige, och utifrån detta ska SSM agera. Men i vilket fall som helst så kommer jag att presentera detta och annan bevisning på ett möte med Storbritanniens energiminister i London den 12 september. Och det att den svenska staten har misslyckats att agera utanför den här juridiska frågan kommer att presentera i ett formellt brev som kommer att skickas till Europeiska kommissionen, som kommer kräva en kommissionens inblandning och även en stämningsansökan till EU-domstolen som gäller frågan om att den svenska staten har inte agerat utifrån en lagbestämmelse som har inte agerat för att begränsa svenska medborgarnas utsatthet.
utsatthet för förgiftning. Att staten har inte agerat utifrån att begränsa skadliga effekter för de svenska medborgarna utifrån de bestämmelser som finns i lagen. Andra liknande stämningar håller på att tas fram i andra europeiska medlemsländer. A peer review article on this issue naming Mr. Hassel and SSM was published in the journal Pediatric Dimensions last month. The further paper on the issue also naming Mr. Hassel and reporting the responses of the Swedish Ministry and Justice Chancellor is being published next month. The issue will not go away and Forsmark will not be permitted because releases will kill children. Och en expertgranskad artikel om den här frågan där Fredrik Hassel namnges, den publicerades i tidskriften Pediatric Dimensions. Det skedde förra månaden. En annan artikel som handlar om samma fråga och där Fredrik Hassel nämns vid namn och där svaren från både den svenska departementet och från justitiekanslern. Den artikeln kommer att publiceras nästa månad. Den här frågan kommer inte att försvinna av sig själv och Forsmark kommer inte att få tillstånd eftersom utsläppen kommer att döda barn. Just to say, this is the paper, and an extract from the paper is this, that the history of science has been full of major changes in scientific models. But none of these, from Galileo, Newton, and Einstein, and all the others, can have had quite the public health impact as the revelation that internal radionuclide exposures are so genotoxic, and the model employed to quantify these exposures is totally unsafe. And politicians and radiation risk agencies and experts, and of course judges, are now caught between human health and economic nuclear energy fracking. Military, nuclear weapons and depleted uranium projects, which depend upon permitting radioactivity and radioactive contamination. Och det här är artikeln som kommer att publiceras och det här är en extrakt från samma artikel där det står följande att vetenskapens historiens gång så har det varit flera betydande förändringar i de vetenskapliga modellerna. Men ingen av dem från Galileo, Newton och Einstein etc. Har kunnat påverka den offentliga hälsan så mycket som upptäckten att exponeringen för interna radionuklider är så genotoxisk att och det att modellen som används för att beräkna dess exponering, att den är totalt osäker. Både politiker, strålskyddsmyndigheter, experter och domare också hamnar nu mellan nyttigheten såsom människornas hälsa och ekonomiska aspekter såsom kärnkraft, fracking och militära intressen som kärnvapen, utarbetat uranprojekt och alla som är beroende av att få tillstånd för att skapa radioaktiv kontaminering. The Baltic Sea is the most radioactively contaminated sea in the world. This matters from Helcom, the Helsinki Commission. It shows the concentrations of cesium-137 in the water and in the sediment. We know from studies of the Irish Sea that this produces increased cancer rates in coastal populations. This was confirmed in a discussion in 2012 that I had with the director of the Finnish Cancer Registry, Dr. Timo Hakkilinen. The Forsmark project will further contaminate the Baltic, now and in the future. The risk model employed by SSM to permit the SKB operation is false and unsafe in the light of new evidence from Chernobyl. EU law requires that the model is abandoned
and all exposures to radioactivity in the environment be re-justified on the basis of real evidence and not the obsolete and dishonest studies of the Japanese lifespan study. Östersjön är redan den mest radioaktivt kontaminerade sjön i världen. Det här är de här bilderna är eller den här kartan har vi tagit från Helcom det var 2009. Bland annat så är det höga halter av cesium 137 såväl i vattnet som i bottensediment. Och vi vet från forskningsstudierna i Iriska havet som utfördes för Irlands räkning att det här leder till genetiska defekter och till markant ökning av cancerförekomsten bland befolkningen som lever vid kusten. Dessa konsekvenser i Finland har också bekräftats för mig 2012 av direktören för finska cancerregistret Timo Hakkarinen. Och Forsmark-projektet kommer ytterligare att leda till högre föroreningar i Östersjön både idag och inom framtiden. Riskmodellen som FSM använder för att utvärdera SKBs ansökan är felaktig, den är osäker och därför ska den förkastas. Och det är också det som europeiska rätten kräver att modellen, ICP-modellen förkastas och all exponering, all strålningsexponering omvärderas utifrån nya och viktiga belägg för konsekvenserna från Chernobyl-olyckan istället för att använda sig av föråldrade och oärliga studier av offren för atombombningen i Japan. That concludes my submission. I would like to thank the Honourable Court for the opportunity to come here and talk about these important issues. Och det här avslutar min presentation. Jag vill tacka rätten för möjligheten att komma hit och presentera min slutsats. Thank you, Mr. Busby.